försöker tjata på Kai att han skulle gå ner. Han vägrar. Ja, tack, det är bra. Jag kan också. Kai. Men jag kan spela något för er som någon slags surrogat, om ni vill ni det eller? Nej. Så då får ni det. Så kanske Kai känner sig tvingad. Sen. Jag har en duett till som jag har skrivit som är ganska ny. Ja, men om du var med på det förut, att det är liksom två personer som sjunger. Det är liksom, det är en fattigmansduett, kan man ju säga. Det förtar lite av poängen med en duett. Men jag vill ändå sjunga den. Det har ju varit så här väldigt så här poetiskt och vackert halva tiden, som ni har märkt. Och jag har också då tänkt att jag kan ju skriva så här poetiskt. Och jag har då gjort en låt som har mycket så här metaforer och bildspråk och så. Som också är en duett. Så ni får försöka hänga med på det här. Jag vill... nu är det mannen. Det här är mansmikrofonen och det här tjejmikrofonen. Det har inget med Kai, att det är Kais mikrofon där, utan det här brukar vara tjejmikrofon och det är mansmikrofon, och så är det så, ja. Det är inget mot honom person. Han har längre hår visserligen, men kortare. Men har inget, ja. Jag vill sluta gå som katt och gröt och säga som det är. Jag vill trä dig som en hatt på han vi kallar Skallepär. Jag vill pensla på pistillen, jag vill hyra ditt garage. Jag vill presentera lillen för din syster med mustasch. För att sedan skaka tass med dina spenar. Om du fattar vad jag menar. Jag är lika trött som du på bara leenden och prat. Jag vill vara som mamma Mu med spöket Laban som serat. Jag vill vara din depå för Ekströms vispade marsjan. Jag vill krama som trikor om din nakne Peter Pan. Jag vill utvärdera nya OS-grenar. Om du fattar vad jag menar. Jag vill panta vid maskinen. Jag vill vara din finska vik. Jag vill hitta rätt på grinen. Jag vill ge ditt djur panik. Jag vill prassla runt i snåren tills du skenar. Om du fattar vad jag menar. Jag vill borra, ta på strumpan, tjäna smör och kroga mask. Gräda limpan, öppna skumpan, skära fisk och rensa vask. Jag vill mata Sarlaks mun på Tatooine med Boba Fett. Jag vill utsätta min hund för cirka 40 graders tvätt. Jag vill ha vinylkväll med trädgräs och stenar. Om du fattar vad jag menar. Jag vill vara din trånga gruva och din hallandsås och sen vill jag ge din knubbset snuva tills min gjutform fylls med tenn. Jag vill gömma din Assange på min obskyra ambassad. Jag vill föra Fredrik Reinfeldt in och ut ur Rosenbad. Jag vill vara två legobitar som förenas. Om du fattar vad som menas. Jag vill dra Göran Greider när han spyr i ditt buskage. Jag vill ge din tur med Aiden smörgås kaviarmassage. Jag vill sätta Marcus Biro i din dårhuspaviljong. Om du fattar, kan vi knulla någon gång? Tack så mycket. Jag ska gå och tjata på